Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel från Wikipedia. Det här är avsnitt 24, om fri vilja. Fri vilja är ett centralt begrepp inom filosofi och religion. Med fri vilja menas att blott förnuft i viss utsträckning styr handlingar, oberoende av Naturliga och övernaturliga faktorer. Ibland definieras det som möjligheten att den handlande agenten skulle ha kunnat handla annorlunda. Den fria viljan ses av flera livsåskådningar som ett undantag från en annars deterministisk värld och är dessutom nödvändig för flera av dem. Bland annat existentialismen. Den står i skarp motsättning till fatalismen. Med det mekaniska tänkandets inträde i vetenskapen ifrågasattes den vardagliga uppfattningen om människors fria vilja. Även om detta även hade gjorts tidigare, om än i mindre utsträckning och på andra grunder. Inom filosofin skiljs determinism och indeterminism, det vill säga huruvida naturen är helt orsaksbunden eller inte, och mellan kompatibilism och inkompatibilism. Det vill säga huruvida fri vilja är förenligt med en helt deterministisk värld eller inte. Det finns ingen allmänt accepterad definition av fri vilja. Vilket är en av anledningarna till en utbredd oenighet. Filosofi och fri vilja Frågan om fri vilja har genom tiderna främst behandlats som ett filosofiskt problem. Tanken om en fri vilja kontrasteras mot determinismen. Uppfattningen att dessa två är förenliga kallas kompatibilism eller mjuk determinism. Determinism Determinism är en bred term med mångtydig betydelse. Till varje betydelse hör en specifik aspekt av problemet med fri vilja. Kausal, eller nomologisk determinism, kallas tesen om att alla framtida händelser nödvändiggörs av passerade och nuvarande händelser kombinerade med naturlagarna. Sån determinism illustreras ibland med hjälp av tankeexperiment. Så som Laplaces demon. Föreställ dig en entitet som känner till alla fakta om då och nutiden. Och känner till alla naturlagar som styr universum. En sån entitet skulle, med obegränsad hjärnkapacitet, kunna använda denna kunskap till att förutse framtiden in i minsta detalj. Logisk determinism. Är uppfattningen att alla påståenden, oavsett om de handlar om dåtid, nutid eller framtid, antingen är sanna eller falska? Problemet med fri vilja blir då hur val kan sägas vara fria, givet att det man kommer att göra i framtiden redan i nutiden har ett sanningsvärde, sant eller falskt. Teologisk determinism är tesen om att det finns en omnipotent gud som bestämmer allting som människor gör. Antingen genom att känna till deras handlingar i förväg. Genom någon form av allvetande. Eller genom att aktivt bestämma deras handlingar i förväg. Problemet med fri vilja i det sammanhanget är frågan hur handlingar kan vara fria om det finns någon eller något som redan har bestämt dem i förväg. Biologisk determinism är tanken att allt beteende, alla trosuppfattningar och viljeattityder bestäms av ens genetiska arv. Det finns även andra deterministiska teser, som kulturell determinism och psykologisk determinism. Än mer vanligt är kombinationer av olika deterministiska teser. Som exempelvis biomiljörelaterad determinism. Kompatibilism Kompatibilister hävdar att determinism är förenlig med fri vilja. En strategi som ofta användes av klassiska kompatibilister, såsom Thomas Hobbes, är att hävda att en person handlar frivilligt endast när denne vill handlingen och skulle ha kunnat handla annorlunda om den hade bestämt sig för det. Hobbes tillskrev ibland sådan kompatibilistisk frihet till personen Snarare än något abstrakt fenomen som vilja. Till exempel han skriver att ingen frihet kan tillskrivas viljan, viljeattityder eller böjelser, utom människans frihet. Vilken består i att han inte finner några hinder i vägen för att göra det han vill, åtrår eller är böjd att göra. David Hume skrev om detta nödvändiga kriterium att, citat denna hypotetiska frihets tillåts universellt att tillhöra alla som inte är fångar och fjättrade i kedjor." Slutsitat. För att illustrera sin ståndpunkt pekar kompatibilisterna på kristallklara fall där någons fria vilja hindras av våldtäkt, mord, stöld eller andra former av hinder. I dessa fall förelägger ingen fri vilja. Inte därför att dåtiden determinerar framtiden. Utan för att någon person förhindrar offrets förmåga att låta sina viljeattityder och preferenser bestämma sina handlingar. Personen som förhindrar tvingar offret. Och enligt kompatibilisterna är det precis detta som förhindrar fri vilja. Och ingenting annat. De hävdar således att determinism inte spelar någon roll i diskussionen om fri vilja. Det som spelar roll är huruvida individens val är resultatet av deras egna vilja, attityder och preferenser och inte förhindras av något externt eller internt hinder. En kompatibilist behöver inte omhulda någon speciell uppfattning om fri vilja, så länge som personen förnekar att determinism är oförenligt med denna. William James hade en mångtydig syn. Han trodde på fri vilja på citat, ”etisk basis”, men ansåg inte att det fanns någon vetenskaplig grund för den. Och hans egen introspektion stödde heller inte det. Han accepterade heller inte inkompatibilism, som den formuleras nedan. Han ansåg inte att indeterminism var en förutsättning för moraliskt ansvar. I sitt verk Pragmatism skrev han att citat, ”instinkt och nytta mellan dem kan på ett säkert sätt låtas ta hand om sociala affärer som straff och prisning”. Slut, citat, Oavsett metafysiska teorier. Han ansåg att indeterminism är viktig som en lättnadens doktrin. Den möjliggör synen att även om världen i många hänseenden är en dålig plats, så kan den genom individers handlingar bli bättre. Han menade att determinism undergräver meliorism- idén om att framsteg är ett verkligt koncept som leder till förbättring av världen. Moderna kompatibilister som Harry Frankfurt och Daniel Dennett- hävdar att det finns fall där en tvingad agents val ändå är fria, eftersom sådan tvång sammanfaller med agentens personliga avsikter och viljeattityder. Frankfurt argumenterar i synnerhet för en slags kompatibilism som han kallar hierarkiskt nät. Som går ut på att en individ kan ha konkurrerande viljeattityder vid en första nivå och även ha viljeattityder om dessa första nivåns viljeattityder. Andra nivåns viljeattityder. Till den utsträckning att en viljeattityd överordnas de andra. En persons vilja bör identifieras med hennes aktiva första nivås viljeattityder. Det vill säga de som personen handlar efter. Det finns således bland drogberoende människor de som är hänsynslösa beroende, ofrivilliga beroende och frivilliga beroende. Alla tre grupperna kan ha konkurrerande attityder på första nivån, att vilja använda drogen som de är beroende av, och att inte vilja använda den. Den första gruppen, de hänsynslösa beroende, har inga andra nivås attityder att inte använda drogen. Den andra gruppen, de ofrivilliga beroende, har en andra nivås attityd att inte använda drogen. Medan den tredje gruppen, de frivilliga beroende, har en andra vilja viljeattityd att använda drogen. Enligt Frankfurt bör medlemmarna i den första gruppen betraktas som att de saknar vilja och därför inte längre är personer. Medlemmarna av den andra gruppen har en fri attityd att inte använda drogen. Men denna attityd underordnas beroendet. Medlemmarna i den tredje gruppen använder frivilligt drogen som de är beroende av. Frankfurts teori kan förgrena sig till vilket antal nivåer som helst. Teorins kritiker pekar på att det inte är säkert att konflikter inte kommer att uppstå ens på de högre nivåerna av viljaattityder och preferenser. Andra hävdar att Frankfurt inte tillhandahåller någon förklaring av hur de olika nivåerna i hierarkin förhåller sig till varandra. I Elbow Room lägger Dennet fram ett argument för en kompatibilistisk teori om fri vilja, vilken han utvecklar i boken Freedom Evolves. Det grundläggande resonemanget går ut på att om man utesluter Gud, en obegränsat mäktig demon och liknande möjligheter, så är framtiden på grund av kaosteori och kvantmekanik. Svår att förutsäga för alla ändliga varelser. Det enda vi med säkerhet kan uttala oss om är förväntningar. Förmågan att handla annorlunda går endast att göras förståelig när man talar om dessa förväntningar. Och inte om någon okänd och okännbar framtid. Eftersom individer faktiskt har förmågan att handla annorlunda än vad någon förväntar sig, så kan fri vilja sägas existera. Inkompatibilister menar att problemet med detta resonemang är att vi kan vara blott citat maskiner som på ett förutsägbart sätt reagerar över stimuli i vår omgivning. Slutcitat. Alla våra handlingar kontrolleras alltså av krafter utanför oss själva eller av slumpen. Mer sofistikerade analyser av kompatibilistisk frihet har presenterats och därtill sammanhängande kritik av dessa. Inkompatibilism Hårda determinister som De Holbach kallas människor som accepterar determinism och inte tror på fri vilja. Ett av de traditionella argumenten för inkompatibilism grundas på en citat, ”intuitionspump”, en term myntad av Daniel Dennett, som slår fast att om en persons val och handlingar är determinerade så måste denna vara som andra mekaniska ting vars beteende är helt determinerat. Med andra ord, om människors beteende är kausalt determinerat så är de inte mer sofistikerade än en leksak, en biljardboll, en docka eller en robot. Eftersom dessa ting inte har fri vilja kan människan inte heller ha en fri vilja om determinismen är sann. Detta argument har tillbakavisats av kompatibilister som Daniel Dennett den hävdar att även om människor i vissa hänseenden liknar dessa ting, så följer det inte att det inte finns viktiga skillnader. Ett annat argument för inkompatibilism är den kausala kedjan. Inkompatibilism är central för den idealistiska teorin om fri vilja. De flesta inkompatibilister avvisar idén om att handlingsfrihet består i enkelt frivilligt beteende. De insisterar snarare på att fri vilja innebär att människan måste vara den slutgiltiga, eller första, orsaken till sina handlingar. Hon måste, för att använda en traditionell fras, vara en Kausasui. För att vara ansvarig för sina val måste man vara den första orsaken till de valen. Där första orsak betyder att det inte finns någon föregående orsak till den orsaken. Argumentet går alltså ut på att om människan har en fri vilja så är hon den slutgiltiga orsaken till sina handlingar. Om determinismen är sann så orsakas alla människans val av händelser och fakta utanför hennes kontroll. om allting människan gör orsakas av händelser och fakta utanför hennes kontroll så kan hon inte vara den slutgiltiga orsaken till sina handlingar. Därför kan hon inte ha fri vilja. Detta argument har utmanats av diverse kompatibilistiska filosofer. Ett tredje argument för inkompatibilism formulerades av Carl Genet under 1960-talet och har fått mycket uppmärksamhet i modern litteratur. En förenklad version av argumentet går ungefär ut på följande. Om determinismen är sann så har vi ingen kontroll över de händelser i dåtiden som determinerade vårt nuvarande tillstånd. Och ingen kontroll över naturlagarna. Eftersom vi inte har någon kontroll över dessa kan vi inte heller ha någon kontroll över deras konsekvenser. Eftersom våra nuvarande val och handlingar, givet determinismen, är nödvändiga konsekvenser av dåtidiga händelser och naturlagarna, så har vi ingen kontroll över dem och alltså ingen fri vilja. Detta kallas för konsekvensargumentet. Svårigheten med detta argument, för kompatibilister, ligger i det faktum att det innebär att det är omöjligt att man skulle ha kunnat välja annorlunda än man gjorde. Om Sara exempelvis är kompatibilist, och hon precis har satt sig ner i sin soffa, så är hon tvungen att gå med på att hon skulle kunnat välja att förbli stående om hon hade velat det. Men om konsekvensargumentet är korrekt så skulle Saras stående antingen varit motsägelsefullt, brutit mot naturlagarna eller förändrat det förflutna. Kompatibilister tvingas alltså erkänna existensen av citat, ”otroliga förmågor” slutcitat, enligt Gené och Van invägen. Ett svar på detta argument lyder att det likställer begreppen förmågor och nödvändigheter. Eller att tanken att fri vilja framkallar vilket val som helst egentligen är en illusion och att valet redan var bestämt. Även om det för bestämmaren skedde omedvetet. David Lewis föreslår att kompatibilister endast är tvungna att anta att valet kunde ha utfallit annorlunda om annorlunda omständigheter hade förelegat i det förgångna. Libertariansk inkompatibilism En annan form av inkompatibilism är metafysisk libertarianism. Den gör gällande att fri vilja existerar och att den förutsätter att individen kan ta mer än en väg under en given mängd omständigheter. Eftersom determinism implicerar att det endast finns en möjlig framtid så är den inte kompatibel med denna syn på fri vilja och måste därför vara falsk. Även om det råder delade meningar mellan kompatibilister och inkompatibilister om vad fri vilja egentligen består i, så är man eniga om vad som menas med determinism. I sin bok ”Kritik av det rena förnuftet” argumenterar Immanuel Kant för en libertarianism. Kant erkänner att determinism råder i den fysiska världen. Men människan kan, i kraft av sitt förnuft och sitt förstånd, lagstifta etiska bör och följa sedelagens bud. Detta icke-empiriska jag, som förmår detta, måste postuleras, antas, menar Kant. Olika former av libertarianism finns. Där en avgörande distinktion finns mellan övernaturliga teorier och vetenskapliga eller naturalistiska teorier. Övernaturliga teorier hävdar att det finns ett icke-fysiskt medvetande, eller själ som överskrider fysisk kausalitet. Så att fysiska händelser i hjärnan, som leder till utförande av handlingar, inte har en enbart fysisk förklaring. Detta tillvägagångssätt ligger nära kropp-själ-dualism och kan motiveras av teologiska uppfattningar. Vetenskapliga förklaringar av libertarianism, ofta kallad naturalistisk fri vilja, involverar ibland panpsykism, eller teorin om att en egenskap hos medvetandet är associerad till alla partiklar och genomsyrar hela universum. Andra naturalistiska tillvägagångssätt kräver inte att fri vilja är en fundamental byggsten i universum. Vanlig slump hänvisas till som armbågsutrymme som uppfattas som nödvändigt för libertarianer. Fri vilja betraktas som en särskild typ av komplex process med indeterministiska element. En form av detta tillvägagångssätt har utvecklats av Robert Kane. Andra synsätt Vissa filosofers ståndpunkter är svåra att kategorisera som antingen kompatibilistiska eller inkompatibilistiska, hårda determinister eller libertarianer. John Locke förnekar exempelvis att uttrycket ”fri vilja” var förståeligt. Jämför teologisk non-kognitivism, en liknande ståndpunkt angående Guds existens. Han ansåg också att frågan om determinismens sanning eller falskhet var irrelevant. Han menade att den utmärkande egenskapen hos frivilligt beteende är att individer har förmågan att skjuta upp ett val tillräckligt länge för att kunna reflektera över dess konsekvenser. Citat Viljan betecknar i sanning endast kraften, eller förmågan, att föredra eller välja. Slutcitat på liknande vis diskuterade David Hume möjligheten att hela diskussionen rörande fri vilja inte är någonting annat än en språklig fråga. Han ansåg också att det kanske kan förklaras genom en citat ”falsk sensation eller upplevd erfarenhet” slutcitat, som associeras med många av våra val när vi utför dem. När vi reflekterar över dem inser vi att de var nödvändiga och determinerade från början. Arthur Schopenhauer uttryckte dilemmat om fri vilja och moraliskt ansvar på följande vis. Citat. Alla tror sig a priori vara fullständigt fria, även i sina individuella val. Och tror att de i vilket ögonblick som helst kan påbörja en annan typ av liv. Men, a priori Genom erfarenhet finner de till sin förvåning att de inte är fria. Utan underkastade nödvändigheten att de trots sin beslutsamhet och reflektioner inte kan förändra sitt uppträdande. Och att de från början till slutet av sina liv måste leva ut den karaktär som de själva fördömer." Slutsitat. I sin Om viljans frihet hävdade Schopenhauer att citat, du kan göra det du vill, men i varje givet ögonblick i ditt liv kan du endast vilja en bestämd sak och absolut ingenting annat än den saken." Slutsitat. Rudolf Steiner, som samarbetade med Schopenhauer i en komplett upplaga av hans verk, skrev Frihetens filosofi, som fokuserar på problemet med fri vilja. Steiner, 1861 1925, Delar ursprungligen in detta i två aspekter av frihet. Tankefrihet och handlingsfrihet. Han argumenterar för att inre frihet nås när vi överbryggar rummet mellan våra sensoriska intryck, som speglar världens yttre uppträdande, och våra tankar som ger oss tillgång till världens inre natur. Yttre frihet nås genom att tränga igenom våra handlingar med moralisk fantasi. Steiner försöker visa att dessa två aspekter av inre och yttre frihet är sammanflätade med varandra och att sann frihet endast kan nå när de förenas. Den moderna filosofen Galen Strawson håller med Locke om att determinismens sanning eller falskhet är irrelevant för problemet. Han argumenterar för att idén om fri vilja leder till en oändlig regress och därför är oförståelig. Om en person är ansvarig för vad den gör i en given situation så måste den personen, enligt Strawson, vara ansvarig för hur dennes mentala liv ser ut. Men, det är omöjligt att vara ansvarig för hur man är i något hänseende. Detta beror på att man, för att vara ansvarig för hur man är i någon situation, S, måste ha varit ansvarig för hur man var i situation s upphöjt till minus 1. För att vara ansvarig för hur man var i s upphöjt till minus 1 måste man ha varit ansvarig för hur man var i s upphöjt till minus 2, och så vidare. Vid någon punkt i kedjan måste det ha funnits en ursprunglig handling av en ny kausal kedja, men detta är omöjligt. Människan kan inte skapa sig själv eller sina mentala tillstånd, ex nihilo, från intet. Detta argument innebär att fri vilja i sig självt är absurt, men inte att det är inkompatibelt med determinism. Strawson kallar sin egen ståndpunkt pessimism, men den kan kategoriseras som hård inkompatibilism. Ted Honderich omhullar synen att citat, ”determinism är sant, kompatibilism och inkompatibilism båda är falska”. Slutsitat och att problemet ligger någon annanstans. Hondrich hävdar att determinism är sant därför att kvantfysiska fenomen inte är händelser eller ting som kan lokaliseras i tid och rum, utan är abstrakta entiteter. Vidare, även om de var händelser på mikronivå, så tycks de inte ha någon relevans för hur världen är på makronivå. Han menar att inkompatibilism är falsk därför att, även om determinismen är sann, så har inkompatibilister inte, och kan inte, erbjuda en adek adekvat förklaring av ursprung. Han avvisar kompatibilism eftersom det, liksom inkompatibilism, antar en enda fundamental uppfattning om frihet. Han menar att det egentligen finns två frihetsuppfattningar. Frivilligt handlande och ursprung. Båda uppfattningar behövs för att förklara fri vilja och ansvar. Både determinism och indeterminism utgör hot mot sådan frihet. Att överge dessa uppfattningar om frihet vore att överge moraliskt ansvar. Å ena sidan har vi våra intuitioner. Å andra sidan har vi vetenskaplig fakta. Det NYA problemet är hur man ska lösa denna konflikt. Moraliskt ansvar Frågan om moraliskt ansvar är centralt i disputen mellan determinister och indeterminister. Samhället håller vanligtvis människor ansvariga för deras handlingar och menar att de förtjänar att hyllas eller klandras beroende på vad de gör. Många menar emellertid att moraliskt ansvar förutsätter en fri vilja. Frågan om den fria viljans vara eller icke vara är alltså av mycket stor vikt. Determinister tenderar att anse att determinism är oförenligt med moraliskt ansvar. Det verkar omöjligt att man kan hålla någon ansvarig för en handling som möjligtvis kunde förutses från tidernas begynnelse. Clarence Darrow, den berömda försvarsadvokaten, argumenterade för att två av hans klienter, Leopold och Loeb, var oskyldiga med hjälp av en sådan deterministisk uppfattning. Under sin slutplädering förklarade han citat Vad har den här pojken med det att göra? Han var inte sin egen far. Han var inte sin egen mor. Han var inte sin egna mor och farföräldrar. Allt detta lades på honom. Han omgav sig inte själv med hushjälp och rikedom. Han skapade inte sig själv. Och ändå tvingas han att betala. Slutcitat Daniel Dennett frågar varför någon överhuvudtaget skulle bry sig om huruvida någon hade egenskapen ansvar och spekulerar i att idén om moraliskt ansvar kan vara en citat, ”rent metafysisk önskan”. Slutcitat. Kompatibilister hävdar å andra sidan att determinism är en förutsättning för moraliskt ansvar. Samhället kan inte hålla personer ansvariga om inte deras handlingar bestämdes som någonting. Detta argument kan spåras tillbaka till David Hume. Om indeterminism är sant så är de handlingar som inte är determinerade slumpmässiga. Det är tveksamt om man kan hylla eller klandra någon för att ha utfört en handling som spontant uppstod av dennes nervsystem. Istället behöver man Visa att handlingen härstammade från personens viljaattityder och preferenser, personens karaktär, innan man kan hålla den personen moraliskt ansvarig. Libertarianer kan svara att odeterminerade handlingar inte alls är slumpmässiga utan är ett resultat av en substantiell vilja vars beslut är odeterminerade. Detta argument betraktas dock som otillfredsställande Eftersom det bara skjuter upp problemet ett steg. Det tycks också involvera någon mystisk metafysik såväl som ex nihilo-skapelser. Libertarianer har svarat genom att försöka tydliggöra hur en obestämd vilja kan knytas till robust handlande. Aposteln Paulus tar upp frågan om moraliskt ansvar i Romabrevet. Där skriver citat. Vad nu? Har inte krukmakaren myndighet över leran? Så att han av samma klump kan göra ett kärl till ärofullt bruk och ett annat till varnarande bruk." Slutcitat. Enligt det synsättet kan individer vanäras för sina handlingar även om dessa i slutändan helt bestämdes av Gud. En liknande ståndpunkt går ut på att moralisk klandervärdighet ligger i individens karaktär. Med andra ord, en person med en mördarkaraktär har inget annat val än att mörda men kan ändå straffas eftersom det är rätt att straffa dem som har dålig karaktär. Hur dennes karaktär bestämdes är enligt detta synsätt irrelevant. Robert Cummins och andra har således hävdat att personer inte ska dömas enligt sina individuella handlingar utan snarare för hur dessa handlingar reflekterar deras karaktär. Om karaktären, hur den än definieras, är den dominanta kausala faktorn bakom specifika val, och dessa val är moraliskt felaktiga, så bör individen hållas ansvarig för dessa, oavsett genetisk bakgrund och liknande faktorer. Ett undantag till antagandet att moralisk klandervärdighet ligger i antingen individens karaktär eller fritt valda handlingar är fall där galenskap eller förminskat ansvar föreligger. Vilket kan användas för att argumentera för att den felaktiga handlingen inte var en produkt av ett skyldigt sinne. I sådana fall antar de flesta västerländska rättssystem att personen på något sätt inte är skyldig eftersom hans eller hennes handlingar var en konsekvens av abnormal hjärnaktivitet. Joshua Green och Jonathan Cohen, forskare inom det nya fältet neuroetik hävdar på basis av sådana fall att vår nuvarande uppfattning om moraliskt ansvar grundas på libertarianska och dualistiska intentioner. De hävdar att forskning inom kognitiv neurovetenskap undergräver dessa intuitioner genom att visa att hjärnan är ansvarig för sådana handlingar, inte bara i fall av psykos, utan även i mindre uppenbara situationer. Skador på frontalloben i hjärnan reducerar förmågan att väga osäkra risker och fatta förståndiga beslut och leder därför till en ökad sannolikhet att personen begår ett våldsbrott. Detta gäller inte endast de patienter med skador på frontalloben efter olyckor eller stroke. Utan även ungdomar som uppvisar reducerad frontallobsaktivitet jämfört med vuxna personer. Och till och med barn som konsekvent har försummats eller behandlats dåligt på annat sätt. I varje sådant fall kan den skyldiga parten sägas ha mindre ansvar för sina handlingar. Green och Cohen förutsäger att, allt eftersom sådana fall blir vanligare och välkända, så kommer domarnas tolkning av fri vilja och moraliskt ansvar röra sig bort från den intuitiva libertarianska uppfattningen som för närvarande underbygger dem. Green och Cohen hävdar också att rättssystemet inte behöver den libertarianska tolkningen. Endast retributiva uppfattningar om rättvisa, i vilka målet med rättssystemet är att straffa folk för missgärningar, kräver denna libertarianska intuition. Konsekvensialistiska rättvisuppfattningar- som strävar efter att främja välfärd snarare än att dela ut förtjänta straff, kan överleva även en hård deterministisk uppfattning om fri vilja. Rättssystemen och rättvisa uppfattningarna kan således behållas även i det fall att nya neurovetenskapliga rön undergräver de libertarianska intuitionerna om fri vilja. Naturvetenskap och fri vilja Naturvetenskapens syn på fri vilja har varierat. Vissa tidigare naturfilosofer, bland annat René Descartes, antog att den fria viljan var ett övernaturligt anslag, inslag i den mekanistiska världsbilden. Under 1900-talet har vissa vetenskapsmän försökt förklara den fria viljan som ett emergent fenomen, medan andras fynd indikerat att vi inte har en fri vilja. Benjamin Libet har exempelvis, genom experiment av människans beslutsprocess, visat att ett beslut att utföra en viss åtgärd byggts upp omedvetet en tid innan man medvetet tror sig ha beslutat. Det väcker frågan om vad fria vilja finns i vårt omedvetna och om medvetandet på sin höjd har en möjlighet att lägga in ett veto när det omedvetna förbereder en aktion som ännu inte utförts. Vissa vetenskapsgrenar antar att den fria viljan inte existerar. Fysik Många, om än inte alla, argument för eller emot fri vilja gör ett antagande om sanningen eller falskheten hos determinism. Den vetenskapliga metoden tycks möjliggöra ett definitivt svar på sådana antaganden. Ett vetenskapligt svar på frågan skulle mellertid fortfarande behöva kopplas samman med filosofiska reflektioner för att kunna utgöra ett argument för eller emot fri vilja. Om kompatibilism exempelvis är sant så skulle inte determinismens sanning har någon betydelse för frågan om den fria viljans existens. Å andra sidan skulle ett bevis för determinism kopplat med ett argument för inkompatibilism utgöra ett hot mot fri vilja. Tidigt vetenskapligt tänkande framställde ofta universum som deterministiskt. Och vissa tänkare har hävdat att samlandet av tillräckligt med fysisk information skulle möjliggöra helt korrekta förutsägelser om framtiden. Modern vetenskap består å andra sidan av en blandning av deterministiska och slumpmässiga, stokastiska teorier. Kvantmekaniken förutser händelser endast i termer av sannolikhet, vilket kastar tvivel över huruvida universum är deterministiskt överhuvudtaget. Möjligheten att universum på en makroskopisk nivå styrs av indeterministiska lagar, så som det ofta anses vara på kvantnivå, har rönt ett visst intresse för fri vilja hos fysiker. Det finns emellertid en rad invändningar mot detta synsätt. Vissa menar att kvantmekanikens indeterminism är begränsad till mikroskopiska fenomen. Påståendet att händelser på atomär eller partikulär nivå är okända för oss kan utmanas experimentellt och till och med teknologiskt. Vissa slumpmässiga nummergeneratorer fungerar genom att förstärka kvantmekaniska effekter till praktiskt användbara signaler. Detta är emellertid endast giltigt för makroskopisk indeterminism om det kan visas av mikroskopiska händelser verkligen är indeterministiska. Sådana överväganden leder till kritik av indeterminismbaserad fri vilja på basis av att kvantmekanik egentligen inte alls är slumpmässig utan endast omöjlig att förutsäga. Vissa vetenskapliga determinister tror, i Albert Einsteins spår, på så kallade gömda variabler-teorier. Enligt vilka oförutsägbarheten i kvantmekanik beror på okunskap om en ytterligare uppsättning fysiska variabler som inte uttryckligen inkluderas i standardteorin. Och EPR-paradoxen. Ytterligare en filosofisk invändning finns. Det har hävdats att om en handling grundar sig på kvantmekanisk slump så kan detta i sig tas som intäkt för att fri vilja är frånvarande. Eftersom en sådan handling inte kan kontrolleras av någon som påstår sig ha en fri vilja. Om detta argument sammankopplas med inkompatibilism så följer det att fri vilja är omöjligt eftersom det är inkompatibelt både med determinism och indeterminism. Och dessa är de enda alternativen. Om det sammankopplas med kompatibilism skulle det å andra sidan betyda att fri vilja endast är möjligt i ett deterministiskt universum. Filosofen Robert Kane har uppmärksammat kvantmekaniken och kaosteorins resultat och med hjälp av dessa försvarat en inkompatibilistisk syn på frihet i sin The Significance of Free Will och andra verk. Genetik Liksom fysiker har biologer behandlat frågor relaterade till fri vilja. En av de mest omdebatterade diskussionerna inom biologin är den om arv kontra miljö rörandes den relativa vikten av genetik och biologi i förhållande till kultur och miljö för mänskligt beteende. De flesta forskare anser att en stor del av mänskligt beteende kan förklaras i termer av hjärnan och genernas uppbyggnad, och evolutionära faktorer. Detta väcker farhågan att det är omöjligt att hålla människor ansvariga för deras handlingar. Steven Pinker anser att denna farhåga inför determinism i ett genetiskt och evolutionärt sammanhang är obefogad. Att det är en hoplandning av förklaring med frikännande”. Ansvar förutsätter inte att beteendet är icke-orsakat så länge som det reagerar på beröm och klander. Det är dessutom inte säkert att miljömässig determination utgör ett mindre hot för fri vilja än genetisk determination. Neurovetenskap Det har blivit möjligt att studera den levande hjärnan och forskare kan nu observera hjärnans beslutsfattande maskineri under arbete. Ett inflytelserikt experiment inom området utfördes av Benjamin Libet under 1980-talet. Libet bad försökspersonerna att välja ett slumpmässigt ögonblick då de skulle röra sin handled samtidigt som man mätte hjärnaktiviteten hos personen. I synnerhet uppbyggandet av elektriska signaler, som man kallade beredskapspotential. Även om det var välkänt att beredskapspotentialen föregick den fysiska handlingen så undrade Libé huruvida den korresponderade mot den upplevda avsikten att röra sig. För att avgöra när försökspersonen kände avsikten att röra sig var han denne att observera en klockas sekundvisare och ange dess position när han eller hon hade en medveten vilja att röra sig. Libé fann att den omedvetna hjärnaktiviteten som leder till det medvetna beslutet hos försökspersonen att röra sin handled påbörjades ungefär en halv sekund innan försökspersonen medvetet kände att han eller hon hade bestämt sig för att röra sig. Libés upptäckt antyder att beslut som fattas av personer på förväg fattas på undermedveten nivå och endast efteråt översätts till ett medvetet beslut. Och att personens trosföreställning att det skedde genom hennes vilja endast beror på hennes retrospektiva syn på händelsen. Tolkningen av denna upptäckt har kritiserats av Daniel Dennett som argumenterar för att personerna är tvungna att flytta sin uppmärksamhet från sin avsikt till klockan och att detta skapar tidsliga missanpassningar mellan den upplevda erfarenheten av viljan och den upplevda positionen hos klockvisaren. Efterföljande studier har, i enlighet med Dennets argument, visat att det exakta numeriska värdet varierar beroende på uppmärksamheten hos försökspersonen. Trots dessa skillnader i exakt numeriskt värde så har huvudupptäckten bibehållit sin relevans. I en variant av detta experiment bad Haggard och Eimer, försökspersonerna att inte bara bestämma när de skulle flytta sina händer. Utan också att bestämma vilken hand de skulle röra. I detta fall korrelerade den upplevda avsikten mycket närmare med den så kallade lateralized readiness potential. LRP En elektroencefalografisk komponent som mäter skillnaderna i aktivitet mellan vänster och höger hjärnhalva. Haggard och Eimer hävdar att den upplevda medvetna viljan måste, därför måste följa på beslutet för vilken hand som ska röras. Eftersom LRPn visar beslutet att röra en specifik hand Relaterade experiment har visat att stimulation av hjärnan kan påverka vilken hand personen rör, trots att upplevelsen av fri vilja fanns kvar. Ammon och Gandevia fann att det var möjligt att påverka vilken hand personen rör genom att stimulera de regioner i frontalloben som är involverade i planering. Genom att använda transkaniell magnetstimulering i antingen vänstra eller högra hjärnhalvan Högerhänta personer väljer normalt att röra sin högra hand 60% av fallen. Men när den högra hjärnhalvan stimuleras väljer de istället i 80% av fallen att röra den vänstra handen. Den högra hjärnhalvan är ansvarig för den vänstra sidan av kroppen och vice versa. Trots de externa påverkande faktorerna fortsatte försökspersonerna att hävda att deras val att röra händerna var fria. I en uppföljningsstudie fann Alvaro Pascual Leon och hans kollegor liknande resultat, men de också märke till att den transkraniska magnetiska stimulationen måste äga rum under 200 millisekunder, förenligt med tidsförloppet som framkom från Libés experiment. Trots dessa upptäckter tolkar inte Libé själv sin experiment som bevis för den medvetna viljans inaktivitet. Han pekar på att Även om en tendens att trycka på en knapp byggs upp under 500 millisekunder, så har ändå den medvetna viljan en vetoröst i frågan huruvida handlingen faktiskt ska utföras. Enligt denna modell är omedvetna impulser som ger upphov till utförandet av medvetna handlingar möjliga att undertrycka av personens medvetna ansträngningar. Man har jämfört med golfspelare, som kan svinga en klubba flera gånger innan de slår till bollen. Handlingen får helt enkelt en godkännande stämpel under den sista millisekunden. Max Velman hävdar emellertid att sådan fri icke-vilja kan visa sig behöva lika mycket neurologisk förberedelse som fri vilja. Neurologi och psykiatri Det finns flera hjärnrelaterade åkommor som leder till att individen känner att den inte har fullständig kontroll över sina handlingar. Även om existensen av sådana åkommer inte direkt motbevisar fri vilja, så är studiet av dessa värdefullt i utvecklandet av modeller som visar på hur hjärnan kan konstruera upplevelser av fri vilja. Individer med Tourettes syndrom och relaterade tics utför exempelvis ofrivilliga rörelser och yttranden trots att de skulle föredra att inte göra detta under vissa omständigheter. Tics beskrivs som halv eller icke-frivilliga eftersom de strikt talat inte är ofrivilliga. De kan upplevas vara frivilliga responser på oönskade drifter. Tics upplevs som oemotståndliga och måste förr eller senare utföras eller uttryckas. Personer med Tourettes syndrom lyckas ibland undertrycka sina tics i någon utsträckning under en begränsad tid men detta leder ofta till ett utbrott av tics efteråt. Den kontroll som kan utövas, från sekunder till timmar varje gång, kan möjligtvis endast uppskjuta och förvärra det slutgiltiga uttrycket för ticsen. Alien hand syndrome får den drabbade individens lämmar att utföra meningsfulla rörelser utan personens avsikt. Den kliniska definitionen kräver att man känner att ens slem är främmande eller har en egen vilja. Tillsammans med observerbar ofrivillig rörelseaktivitet. Detta syndrom uppstår ofta som resultat av en skada på corpus callosum, Hjärnbalken som är en brygga mellan hemisfärerna. Antingen under epilepsianfall eller efter en stroke. Den vanligaste neurologiska förklaringen går ut på att den upplevda viljan av den talande vänstra hjärnhalvan inte överensstämmer med de handlingar som utförs av den icke-talande högra järnhalvan, Vilket tyder på att de två hjärnhalvorna kan ha självständiga former av vilja. På liknande sätt är en av de viktigaste, första ordningens, diagnostiserade symptom på schizofreni vanföreställningen att man kontrolleras av en extern kraft. Personer som lider av schizofreni säger ibland att även om de handlar så är de själva inte orsaken till de specifika utförda handlingarna. Detta liknas ibland vid en robot som kontrolleras av någon annan. Även om Schizofrenins neurologiska mekanismer ännu inte är helt utredda så går en inflytelserik hypotes ut på att den delen av hjärnan som jämför motoriska kommandon med den respons som kommer från kroppen, proprioception, inte fungerar. Vilket leder till hallucinationer och vanföreställningar om kontroll. Tvångssyndrom och liknande tvångsmässiga beteenden som bulimi och beroende kan också kopplas till en brist på fri vilja. Endast grader av detta kan kopplas till en total brist på fri vilja. Determinism och emergent beteende I kognitionsvetenskapens och evolutionspsykologins generativa filosofi antas det att fri vilja inte existerar. Däremot skapas en illusion av fri vilja, inom denna teoretiska kontext, av uppkomsten av oändligt eller väldigt komplext beteende från interaktionen med en ändlig uppsättning lagar och parametrar. Det emergenta beteendets oförutsägbarhet leder från deterministiska processer till en upplevelse av fri vilja. Även om fri vilja som en ontologisk entitet inte antas existera. Enligt denna bild är det så att även om beteendet kunde förutses i förväg så är det enklaste sättet att göra detta på helt enkelt genom att observera resultatet av hjärnans egna beräkningar. Strategibrädspel fungerar som illustration. Även om vissa sådana spel har stränga regler som gör att det inte finns någon gömd information eller slumpmässiga händelser, som tärningskastning involverade, så har exempelvis schack, med sina enkla deterministiska regler, ett extremt stort antal oförutsägbara möjliga drag. Emergentister anser att detta är en bra analogi till upplevelsen av fri vilja, som emergerar från ändliga regler och deterministiska parametrars interaktion och skapar oändligt och oförutsägbart beteende. Det är emellertid så att om alla dessa händelser togs med i beräkningen och man kände till ett sätt att utvärdera dessa händelser så skulle det till synes oförutsägbara beteendet bli förutsägbart. Cellautomater och de generativa vetenskaperna ställer upp modeller som emergerar sociala beteendeprocesser enligt denna tanke och visar att upplevelsen av fri vilja är ett resultat av okunskap eller brist på fullständig information. Experimentell psykologi Den experimentella psykologins bidrag till frågan om fri vilja har främst kommit från socialpsykologen Daniel Wegners arbete om medveten vilja. I sin bok The Illusion of Conscious Will sammanställer Wegner den empiriska evidens som stödjer uppfattningen att människans upplevelse av medveten kontroll är en illusion. Wegner observerar att en händelse sägs orsaka en annan händelse när två kriterier är uppfyllda. 1. Att den första händelsen direkt föregår den andra. 2. Att den första händelsen konsistent kan sägas ha orsakat den andra. Om en person till exempel hör en explosion och ser ett träd falla ner så är det sannolikt att personen kommer att dra slutsatsen att explosionen fick trädet att falla ner. Men om explosionen sker sedan trädet fallit ner, det vill säga om det första kriteriet inte är uppfyllt, eller istället för en explosion en person hör en telefon ringa, det vill säga om det andra kriteriet inte är uppfyllt, så är det sannolikt att personen inte kommer att sammankoppla de två händelserna, ljudet och trädets fall. Wegner har tillämpat denna princip på de slutsatser människor drar om sin egen medvetna vilja. Människor upplever vanligtvis en tanke som är konsistent med ett beteende. Och observerar sedan sig själva, leva ut detta beteende. Som ett resultat av detta drar de slutsatsen att deras tankar måste ha orsakat det observerade beteendet. Wegner har emellertid lyckats manipulera försökspersonernas tankar och beteende så att de anpassar sig eller bryter mot de två kriterierna för kausala slutsatser. Genom detta har han lyckats visa att människor ofta upplever att de har en medveten vilja om beteenden som de i själva verket inte har orsakat och tvärtom. Att människor ofta kan få oss att uppleva en avsaknad av vilja om beteenden som de faktiskt orsakade. Slutsatsen man kan dra av ett sådant arbete är att upplevelsen av medveten vilja inte är knuten till utförandet av faktiska handlingar. Även om många tolkar hans arbete som ett slag mot tanken om en fri vilja så har Wegner själv hävdat att det endast upplyser om oss mekanismerna bakom upplevelsen av kontroll. Inte kontrollen själv. Religion och fri vilja. Frihetsbegreppet spelar en viktig roll i såväl judendom som kristendom. I Gamla Testamentet anges de grundläggande förutsättningarna för människans frihet redan i Första Mosebok, kapitel 1. Eftersom människan har skapats till Guds avbild har hon handlingsfrihet och möjlighet att välja fritt det goda eller det onda. Synden ses därför av Paulus som en boja som Kristus har brutit sönder så att människan har frihet att uppfylla Guds vilja. Människans fria vilja utgör en central idé i katolska kyrkan. Tanken spelade en stor roll också för Luther. Till exempel i hans bok en kristen människas frihet 1520 I sin senare skrift om den trälbundna viljan 1525 kom han däremot att betona människans oförmåga att välja det rätta. Mittenpositionen av fri vilja är Molinism som påpekar att Gud vet hur människan reagerar i olika situationer och att de kan fullfölja hans plan av fri vilja genom att hamna i olika situationer. Några av de mest kända modernisterna idag är William Lane Craig och Alvin Plantinga. Mot frihetsbegreppet står predestinationen. Tanken på att människan är förutbestämd till frälsning och enligt Calvin till förtappelse och att hennes valfrihet därför är skenbar. I islamisk teologi blev människans frihet tidigt en central fråga och med tiden kom uppfattningen om människan som delvis predestinerad att dominera. Under framförallt 1900-talet har uppfattningen om människans fria vilja återkommit att företrädas av en del muslimska reformatorer. Hinduisk filosofi De sex ortodoxa tankeströmningarna inom hinduisk filosofi är inte helt eniga angående frågan om fri vilja. För Samkhya är materia exempelvis utan frihet och själar saknar helt förmågan att kontrollera materien. Den enda sanna friheten, kaivalja, består i att inse den slutgiltiga delningen mellan materia och självet. Enligt yogaskolan är endast Ishvara helt fri. Och dess frihet är också skild från alla känslor, tankar, handlingar och viljor och är således inte alls Viljans frihet. Nyaya och Vaisheshika, skolornas metafysik, tyder starkt på en tro på determinism, men tycks inte göra några explicita påståenden om determinism eller fri vilja. Ett citat från Swami Vivekanda, en vedantisk hindu, illustrerar på ett bra sätt hinduismens inställning till fri vilja. Citat. Därför ser vi med en gång att det inte kan finnas någonting som fri vilja. Själva orden är en motsägelse, eftersom vilja är vad vi vet, och allt vi vet finns i vårt universum, och allting i vårt universum är format av villkoren tid, rum och kausalitet. För att erhålla frihet måste vi ta oss bortom detta universums begränsningar, ty den kan inte finnas här." Slutsitat. Ovanstående citat har dock ofta misstolkats. Människor har antagit att Vivekananda insinuerar att allting är förutbestämt. I själva verket menade han, med avsaknad av fri vilja, att viljan inte var fri eftersom den var kraftigt influerad av lagen om orsak och verkan. Han sa aldrig att den var absolut bestämd och betonade kraften att fatta medvetna val för att förändra ens förflutna karma. Följande två citat av Vivekananda erbjuder en klarare syn. Citat. Det är ynkrugen och dåren som säger att detta är hans öde. Men det är den starka mannen som står upp och säger att jag gör mitt eget öde. Viljan är inte fri. Den är ett fenomen bundet av orsak och verkan. Men det finns någonting bakom viljan som är fritt. Slutcitat. Ett annat sätt att betrakta fri vilja i indisk filosofi på finns att läsa i följande artikel som behandlar Fri evolution och kaosteori. Den utgör en syntes mellan indisk karma och det moderna fysiska synsättet Free Will. Mimamsa, Vedanta och de mer teistiska versionerna av hinduism, såsom shaivinism och vaishavinism, har ofta betonat vikten av en fri vilja. Doktrinen om karma i hinduism kräver dels att vi betalar för våra förflutna handlingar och att vår våra nuvarande handlingar är fria nog för att möjliggöra att vi förtjänar framtida straff eller belöningar för våra nuvarande handlingar. Den advaitinska filosofen Sandra Shekara Barati-Shwamanea formulerar det på följande vis. Citat. Öde är förflutet karma. Fri vilja är nuvarande karma. Båda är egentligen en, det vill säga karma. Även om de kan skilja sig åt tidsligt. Det kan inte finnas någon konflikt om det endast finns en. Tro, som jag talar om för dig, är resultatet av förflutet utövande av fri vilja. Genom att utöva din fria vilja i det förgångna drog du på dig det resulterande ödet. Genom att utöva din fria vilja i det nuvarande vill jag att du suddar bort din passerade historia om den sårade. dig eller lägga mer till den om den är njutbar för dig. I vilket fall som helst måste du utöva din fria vilja i nuet. Oavsett om det sker för att ge mer lycka eller för att minimera lidande. Buddhistisk filosofi Buddhismen accepterar både frihet och determinism, eller någonting i stil med den. Men avvisar idén om en handlande agent. Och således idén om att frihet består i en fri vilja tillhörandes en agent. Buddha sa, citat. Det finns fritt handlande. Det finns vedergällning. Men jag ser ingen agent som passerar genom en uppsättning ögonblickliga element till en annan. Förutom kopplingen mellan dessa element. Slutcitat. Buddhister tror varken på en absolut fri vilja eller determinism. De omhuldar en medelvägslära. Som kallas Prithaya samutpada på sanskrit. Vilket ofta översätts till engelskans Interdependent Arising. Det tillhör teorin om karma. Idén om karma inom buddhism är annorlunda än hinduismens uppfattning om karma. Inom buddhismen är karma mycket mindre deterministisk. Och fokuserar främst på orsak och verkan av moraliska handlingar i det här livet. Medan karma inom hinduismen ofta är mer kopplad till ens öde i framtida liv. Inom buddhismen lärs det ut att idén om absolut valfrihet, det vill säga att alla människor är helt fria i alla sina val, är dåraktig eftersom det förnekar ens verkliga fysiska behov och omständigheter. Lika dåraktig är idén om att vi inte har några val i livet eller att våra liv är förutbestämda. Att förneka frihet skulle vara att undergräva buddhisters strävan efter moralisk utveckling, genom vår förmåga att fritt välja medmänskligt handlande. Pubekata Hetuvada, tron att all lycka och allt lidande är resultatet av föregående handlingar, betraktas som felaktiga av buddhistiska doktriner. Eftersom buddhister även förkastar eller förnekar agentskap, så är de traditionella kompatibilistiska strategierna stängda för dem. Istället går den buddhistiska filosofiska strategin ut på att undersöka kausalitetens metafysik. I antikens Indien ägde många starka diskussioner rum om kausalitetens natur, där jainer, Nya-ister, samkister, Sarvakaner och Brister alla intog olika positioner. Den buddhistiska positionen påminner på många sätt om en teori om konditionalitet snarare än om kausalitet. Särskilt som den framträder hos Nagarjuna i Mulamaddyamakakiraka. En nuvarande amerikansk theravada munk Tanisaro Biku formulerar det på följande sätt. Citat. Buddhas läror om karma är intressanta eftersom de är en kombination av kausalitet och fri vilja. Om saker och ting är helt orsakade skulle man inte kunna på något sätt kunna utveckla en talang. Dina handlingar skulle vara helt förutbestämda. Om det inte fanns någon kausalitet överhuvudtaget, så skulle alla talanger vara oanvändbara, eftersom saker och ting hela tiden skulle förändras utan någon harmoni eller förnuft. Men det är på grund av att det finns ett element av kausalitet och ett element av fri vilja som du kan utveckla talanger i livet." Slutsitat. Teologi Den teologiska doktrinen om gudomligt allvetande påstås ofta stå i konflikt med fri vilja. Om nu Gud vet precis allting om vad som kommer hända, in i minsta detalj, och därmed alla val som människor kommer att fatta, så tycks valets fria status vara ifrågasatt. Om Gud har en tidlös kunskap om ens val, så tycks detta begränsa människors frihet. Detta problem ligger nära Aristoteles problem med sjöslaget. Imorgon kommer det antingen att ske, eller inte ske, ett sjöslag. Om det kommer att ske, så verkar det som att detta var sant redan igår. Alltså var det nödvändigt att ett sjöslag skulle äga rum. Om det inte kommer att ske, så betyder det med samma resonemang att det var nödvändigt att det inte skulle ske. Detta innebär att framtiden, hurdan den än är, är helt bestämd av förflutna sanna propositioner om framtiden. Vissa filosofer har emellertid följt i William of Ockhams fotspår och hävdat att nödvändighet och möjlighet ska definieras med avseende på en given tidpunkt och en given uppsättning empiriska omständigheter. Så att någonting som endast är möjligt från en observatörs perspektiv kan vara nödvändigt från en allvetande varelses perspektiv. Vissa filosofer följer filon från Alexandrias tankar om att fri vilja är en av själens egenskaper och att icke-mänskliga djur därför saknar fri vilja. Principen om gudomlig allsmäktighet kan också stå i konflikt med fri vilja. Om Gud direkt styr folks vilja och beteende är inte viljan riktigt fri. Om man inte kan det är han inte allsmäktig. Det antas inom teologi att Gud är allsmäktig och kan styra viljan och vet vad som ska hända enligt ovan. Men att han inte gör det. För att det finns skäl. Han vet, men inte vi. Ett synsätt är att Principen om fri vilja får Gud att inte visa sig. För om han visar sig för alla påverkar det folks val. Och då blir det inte fri vilja. Gud visar sig ju inte tydligt för de flesta. Ett viktigt skäl till fri vilja, som kyrkan framhåller, är yttersta domen. Gud vill döma människorna efter döden. Och då kan han inte påverka dem för mycket. Judisk filosofi betonar att fri vilja är en produkt av den Intrinsikala mänskliga själen, Men, att förmågan att fatta fria val sker genom Yeshida. Den del av själen som är förenad med Gud. Den enda varelse som inte hindras av, eller är beroende av, orsak och verkan. Viljans frihet tillhör alltså inte den fysiska verkligheten, och naturvetenskapens svårigheter att bevisa den är alltså väntad. Inom Islam är den teologiska frågan oftast inte hur man ska förena fri vilja med Guds allvetande. Utan med Guds Jabber, Hans gudomliga befallande kraft. Al-Ashari utvecklar en förvärvande eller dualistisk form av kompatibilism. I vilken mänsklig fri vilja och gudomlig Jabber både försvarades, vilket kommer att bli en hörnsten för den dominerande Ashari-positionen. I Shia-inriktningen av Islam utmanas Asharis förklaring som lutar åt predestination av de flesta teologer. Fri vilja är, enligt den shia-muslimska doktrinen, den huvudsakliga faktorn för människans ansvar för sina handlingar genom livet. Alla handlingar som utförs av människans fria vilja sägs räknas under domedagen eftersom de är hans eller hennes egna och inte Guds. Filosofen Sören Kirkegård hävdade att gudomlig allsmäktighet inte kan skiljas från gudomlig gudhet. Gud skulle, som en sant allsmäktig och god varelse, kunna skapa varelser med sann frihet över honom. Gud skulle, som en sant allsmäktig och god varelse, kunna skapa varelser med sann frihet över honom. Gud skulle dessutom frivilligt göra detta, eftersom, citat, det största goda, vilket kan göras för en varelse, Större än allting annat som man kan göra för den är att vara verkligt fri." Slutcitat. Alvin Plantingas försvar av den fria viljan är en modern fortsättning på samma tema. Han förklarar där hur han anser att Gud, fri vilja och ondskans problem är konsistenta. Du har lyssnat på Lexikon, som lästes in av mig, Mattias Hallberg. Följ oss gärna på Twitter at lexikonpodd eller på Facebook.com snedstreck På återhörande nästa vecka.